Ta sto stor skärm. Hej, hey, blir man efter noi? På stor skärm. Ja. Ja, ja, okej. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Ska det vara något logiskt med det eller? Ja. Det var jag så. Ja, ah, okej. Okay. Alltid logik i det. Ja. Bra dålig jag fick 480 klar på PC. Vad så kan ni göra? Ja. Jag har sett det. Okay.